Random start. Riders ready. Watch the gate. Vi har ju 4, 5, 6 man på bredd in mot första sväng. Och ser ut i finalen, det är oerhört tajt. Men först in tror jag. Det är 2 åkare som ligger där. Elias har lite höjd upp i första svängen. Jag tror Henke ligger etta just nu ut på andra rakan. Jonte ligger med där och fiskar på en andra plats. Åkades med 10 som Elko. Trampa nu Henke! Trampa Henke! Det är ett fruktansvärt hjälp hela vägen. Vi har då en liten ledning på Henkes anlång på Elias. Ska vi se om vi får en rafflad Böcklös som den viktiga fjärdeplatsen. Dessutom om inte Henke ställer till där så har han en finalplats. Elias också. Sen är det fjärdeplatsen kommer på slutet. Det är otroligt nice.